jag sluta se. Tror jag titta på det som ett väck. Ja, jag trodde nog aldrig att detta skulle hända mig. Att möta en som du är en förgåvunna grej. Du bara är vi andra. Här är inte ens i närheten av din passion. Finns ingen klon för du är. Let's go.